är så här det går. Men stockholmare rör sig utanför tullarna. Hur var planen egentligen, Johan? Nej, jag tänkte åka upp bredvid er och ha lite mysigt. Ja. Men det gick ju sådär. Ja, du vet att det här hårda, det är ett skoterspår och det lösa är inte ett skoterspår. Ja, jag lärde mig just det. Ja, okej. Okay. Men det är ju tur att vi är hjälpsam. Nej, vi tar det hoppet. Kom med Peter. Peter. Så. Självklart. Ja. Jag fälter in. Oj, oj, oj. Det där gott folk. Det var en fin liten tur. Nu är det dags för whisky. Vad hade du tänkt med lyse, Johan? Det är för att vi ska komma i rätt stämning till sen. Ja, okej. Okay. Mm. Det blir fint. Ja, det tror jag. Mojsigt. Nu ska jag äta lite. Vad sitter och käkar mycket. Ja, det var någon, jag vet inte riktigt. Kålbullepannkaka. Det är lök. Och rimmat rökfläsk. Okej. Okay. Det såg jävligt gott ut. Ja, nu stänger jag. Jaha, vad är planen för idag? Ja. Ja, vi ska upp till... Vi ska följa Storån uppåt. Över Storån. Med den nya bron. Ja. Och så ska vi följa en bit till upp till små sjöar. Ja, vi spanade lite förra året när vi var här och paddlade lite. Precis. Där såg det ruskigt fint ut och så är det utanför nationalparken. Så tänkte vi att vi har lite läger där och så kan vi göra några turer inne under dagen. Och se hur det ser ut där inne. Leta lite varglav och sånt. Ja, men det låter perfekt. Är du inte klar snart? Ska vi behöva vänta på det? Det är så här det är med nybörjare. Hela tiden. Jag kan inte hålla kameran stilla. Kör! Var det inte någon som gnällde på att någon får filma jämt på en himla tur?
tog så mycket tid hela tiden. Då skulle vi stanna och filma och ta Instagram hela tiden. Men det verkar till och med skitviktigt att filma allting nu! Kom igen nu Peter! Jaha, här svisar man ner med packraften för 11 månader sedan. Verkar lite svårpaddlat nu. Men vi kommer igen. Ja. Ja, och här är vi Samhalls skidsektion. Det där var nästan en förelämpning på riktigt. Va? Ja. Jag ser ett hål där i hissen, men kan tippa över dem där. Det är som en vals här under, så vill jag ligga där. Ja. Paragraf 26. Är det så det är? Jag vet inte. Jag tror det. Jo, men då sköt ju någon varg i mellansel. Och då alltså, såg du den i princip när jag hoppade på det. De här jävlarna och varg, alltså det tar aldrig slut. Men varg, björn, järvlo och björn. Det är ju bara döda. Vi har inga sådana problem på Södermalm. Ni har andra problem. Jo, men det var ju en kille i från Hoddal, ytter Hoddal. Han var ute och jagade. Precis så här låter det. Precis så här låter det hela tiden. Och så kom en kungsörn och snog taxen. Ja. Och liksom började lyfta honom och släppa honom. Ja, så nu dödar vi alla kungsörnar. Så pratar ju örnen då för att freda taxen. Ja. Och där blev han ju polisanmäld på. Ja, ja. Per automatik. Rädda taxarna. Men han fick ju, han klarade ju sig. Ja. Så polisen i Sveg hade en kungsör liggande i frysen ett tag. Ja. Ja, men hej där. Sen var det personalfest. Ja, taxa, då blev det kokain och örn. Taxåter. Ja. Ja, vi är snart framme vid dagens läger. Ja, filmar du allting? Nej, det här får du. Så, om du fryser ner taxen mellan varje tack så ser han ju fräsch ut. Ja. Ja, vi har åkt 4 mil idag i alla fall. Oledat. Med snö upp till knäna. Ja. Upp till höfterna. Ja. Ja. Ja, jag fick nästan lite puls. Alla har sitt jobb. Ja, vi skulle ju filma, så var det ju sagt. Jag kan ju inte gräva och filma samtidigt. Jag är stolt över dig, Peter. Tack. Jag är stolt över dig och din hjälpsamhet. Tack. Hej Johan! Har du någon nytta av storknifen nu när du gräver? Ja. Jo, men det är ju i första hand för att hålla den där borta från mig. Fullt förståeligt. Nej. Det där var inte så snyggt, då måste vi klippa bort. Ja. Tequila-hatten. Så.
Det var inte heller så snyggt. Här har vi en farbror som borstar skägget lite. Ett tält med stormsäkrat. Men det brinner ju. Kaminrör med rök som kommer ut. Ja, här har vi J. Grönblads bar. Ja, så här ser det ut. Och vända på. Vi kan inte filma. Det är ju värsta färskengrejen med våra föräldrar. Ja, Johan, hur slitsamt är det där turlivet egentligen? Det är fruktansvärt. Ja. Vi går mellan katastrofer och ja, vedermöder konstant. Ja, och det är frystorkat mat förstår jag. Ja, ja. Vikten är viktig. Det ser inte riktigt frystorkat ut det där. Nej, men nu är det ju så här att om man är lite duktig på det där så blir det ju riktigt bra. När man... Ja, okej. Okay. När man tillagar det. Ja. Ja, du är duktig då. Mm. Vad säger mamma med? Det är som att det liksom poppar upp när du häller i vatten med den där påsen. Och bara, boing, så dyker upp det där. Mm. Ja, vad kul. Men där har den redan poppat. Mm. Den där var mycket större. Mm. Nu är det svanar här. Ja, Micke, vad säger du om pausmusiken? Ja! Nej, vänta, backa. Lite till. Ja, okej, det gick från början, jag kör. Lite nu, det är viktiga saker här på radion nu. Ja, jag letar efter svenska försvarsinstallationer som jag kan tipsa ryssen om. Det är inte en enda. Det är helt oförsvarat det här. Det är drövligt. All skatt man betalar och så får man inte en enda försvarsinstallation för det. Vet du om min, vad blir det då? Grabbar åt min svåger. I Ryssland. Jaha, pojkar, berätta vad vi har för oss nu då. Topptur. Ja. Vi ska upp på hovden. Det är väl huvudet där på här i danska. Ja. Ja, det är riktigt. Jag kommer ta och tolka. Ja. Ja, det är riktigt tufft.
Nordpolen-klass på det här. Ja, eller hur? Vi tänkte posta en sån här grupp om BC skiing sen och få 1 miljon likes. Ja. För en massa amerikaner tycker att det är roligt. Ja. BC skiing, motherfucker! Going up the hill! Going down the hill! Yeah! Fuck you all! Vad har vi för oss nu då? Ja, en dagstur i snövädret. Vi ska se om vi hittar en bra väg upp efter Storån. Och så eventuellt flytta lägret imorgon. Det är lite blockterräng här också, så man vill ju helst inte dra pulkerna genom allt för jävlig terräng. Nej, och framförallt inte till ett ställe där det inte går att gräva någonting. Nej, dessutom. Så det är väl det också att se. Nu letar väl lite led här. Det ska ju vara en led här någonstans. Men... Vi kör ju bara karta och kompass här. Precis. Ja, hur verkar det då? Vi ska lite längre upp från... Ja, vi ska lite vattnet. Längre för att nå. Den svängde nog någonstans där, kanske ja. På andra sidan den kullen. Ja, det är klart. Efter det där. Man kan undvika blockträng med leden så. Ja. Men hur ser det ut om vi... Ja, men vi kan egentligen åka tillbaka och så ner på det där. Du ser det släta området där, det kan säkert vara där någonstans. Då kanske vi ser någon markering. Ja. Vi har åkt efter våra gamla skidspår från igår. Ja. Och tänkte inte riktigt på vart vi var på väg. Från i förrgår. Från i förrgår var det, ja. Förrgår var det. Ja. Lite vindigt. Och förlåt, blåsigt. Nu är jag helt infekterad av engelskan. Ja, men alla förstår vad du menar ändå. Ja. Ja, det är lite blåsigt. Men de här glasögonen. Bästa nyförvärvet i år. 250 kronor. Ja. Så det här funkar hjälpligt. Ja. Ja, men du är hårdare än vad jag är också. Du är ju född i den här skiten. Ja, det är ju så. Ja, då åker vi. Ja. Jaha, bra hittat Peter. Det var inte riktigt det jag trodde att det skulle vara.
Nej. Det såg ut att vara mycket närmare sjön. Ja. Har det görbart att ta sig hit med pulkan då? Ja, det får vi fundera på ikväll. Ja. Då tar vi oss hit, det tror jag. Ja, det tror jag också. Men det är kul att se vad som finns framför också. Jo. Det är nog jättedumt. Nu tar vi en sup och äter lite lunch va? Ja. Jävlar mig om vi inte fick sol precis när vi satt oss. Driva din köksö nu. Nej, jag får stå kvar. Ja. Den blir bara lite naggad. Ja, ja det är vackert. Ja, snart klara. Ja, det blir bra. Då har vi när vi ska tillbaks. Ja. När vi inte tar oss över fjället. Ja. Då har vi en lägerplats klar. Ja. Så är det ju. Ja, jag ska sluta filma och så kommer jag runt. Ja, berätta om dagens planer då, Peter. Ska åka ditåt. Ja, ja. Ska åka upp efter Storån. Vad var det? 7-8 kilometer ungefär. Ja. Stå läger där. Vi är väl där ett par dagar. Ja. Ja. Så det är allt för idag. Ja. Jag fick inte riktigt åka väl. Ja, perfekt. Ja. Och så här ser det ut. Utan tält. En tragisk syn. Ja. Då drar vi iväg den där skiten. Ja Peter, hur mycket längtar du efter att dra en pulka upp för allt det här då? Jag har inte direkt något jättemycket. Asså? Kanske max 2 på en skala 1-10. Okej, okej. Varför det då? Ja, det är lite snora upp för vissa bitar och snortrångt och sten. Och vi får se om vi hittar en bättre väg ner, men just nu är det svårt att bara se någonting. Jag förstår inte vad du pratar om. Ja, snöja. Och imma på glasögonen. Ja. Men det ska vi stå en röjmarkering här, säger Johan. Ja, jag ser ingenting framför mig nu. Jag skymtar ibland. Ja. Men nu är jag där. Ja, det är boven där. Ja, nu kämpar vi på lite till. Ja. Så illa. Nej. Så att det finns helt enkelt. Ja, nu är det paus. Regeringen ändrar sig på något punkt. Lite radio. Fredrik Fortenbach om du är med. Lite uttryck. Och just eller också det väl där. Presenterade Moderaterna en ny integrationspolitik. Partiledaren Ulf Kristersson säger att målet är att invandringen måste vara bra för Sverige. Partiet vill införa ett... Äntligen framme. Det var tungt. Jag måste sluta lägga på soffan och dricka öl hela dagarna. Hej Peter.
Bra. Bra guidat där. Fan vad snett ni är. Vad skönt att höra för jag också det. Fan, den där kaggen du har, jag tror att den är jävligt bra i uppförsbacke. Kan man liksom vräka upp pulkan med den? Ja. Man får inte vara för mager. Nej. Sen lagrar den jävligt bra med energi den här. Ja. Med mycket fläsk och korv och sånt. Det är bra tänkt. Nej, jag är så jävla otränad. Och sen undrar jag om inte din pulka är jävligt mycket bättre. Men... ja, i och med att den är så pass lång så går den lättare. Du har ju, fan, vad är det, 60 cm pulka till att fördela vikten på. Det var ju bara de här riktiga knäsarna. Där fick man ju slit som ett djur. Åh, fy fan. Men annars gick ju bra. Jag tror de en bra sån sup. Jag ska ta på min fina i halsen först. Glesbygdskavaj som på. Som inte är här i halsen. Nej. Men det är ju för att du inte är någon färsking. Nej. Ja, det är så stiligt. Det här gott folk. Ett riktigt klädesplagg. Jaha, den där startar sig väl inte själv då. Man måste bli göra något. Åh, fy fan. Suck. Ja, Johan. Hur är livet här ute i vildmarken? Ja. Jo, de andra säger att det är rökigt här, men jag har inte märkt något. Ja? Ja. Det är bara en helt vanlig stockel det här. Men jag menar, har man rätt grejer, då är ju inte det här något speciellt. Alltså. Till exempel, lättviktvis. Ja. Skidglasögon. Ja, jag hinner ju inte med här. Skidglasögon. Nej, jag har så mycket speciella saker. Och färssås. Ja. Verkligen färssås. Ja, det är helt otroligt. Ja, men det är jävligt kul att få vara med en rutinerad kille som du och lära sig lite tricks. Ja. Ja, det är inte många som jag släpper in på det här. Nej, jag förstår det. Men jag får tacka. Ja, jag förstår att du känner dig utvald. Privilegierad. Ja. Ja, men du, jag ska visa en bild på din stockeld också. Ja, det är väl bäst. Så. Den är också vit. Det brinner väl ett par veckor kanske? Ja. Vi har 14 kokplatser. Ja, man kan ju också bygga ut den våning om man verkligen vill ha det varmt. Som är tropikerna. Tropikerna. Ja. Ja, ja. Nej, men du, nu ska jag käka. Ja, det är bäst. Tack och hej. Ja, Pjotr. Berätta om läget. Ja, läget är väl så att vi sitter i tvimskydd nu. Och för en liten stund sedan då sken solen och det var riktigt trevligt. Det gör det inte längre. Nähä. Det är lite annat väder just nu. Är katastrofen här? Ja, inte riktigt. Vi sitter ju i vindskydd, men det är väldigt växlande väder. Jaha. Vad har hänt med solen då?
Solen dog, tror jag. Ja, vi måste nog undersöka det här lite. Solen... inte så mycket, nej. Vad kallas det här upp, Peter? Jag tror att det är väl när Fenrisulven äter upp solen. Vad fan är det då? Är det Ragnarök? Ja. Eller ymnigt snöfall, kanske det kallas. Okej, jag överdrev kanske. Ja, och det här hände på mindre än 5 minuter. Fem minuter sedan var det härlig sol. Men som tur är så har vi det här. Ja, då tar vi en sån här då. Mycket gott. Sen tar vi fråga Peter, vad är det som händer med vädret nu? Ja, på väderfronten så är det lite annorlunda just nu. Det snöar fortfarande, men nu skin solen igen. Så Fenrisulven var inte här och åt upp solen. Så det är lite blandat, som sagt var. Ja, vi vänder väl linsen mot där det händer. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det är brasa. Det är sol. Och det är ymnigt snöfall i kombination. Ja, det är nästan som man kreverar. Oh. Kungligt. Ja, oh, det ska väl duga. Och två skitstövlar som oss. Oh, ja, vi grävde skiten med 3 pauser. För det var så härligt med brasan där uppe. Ja, fy fan. Ja, det var mycket snö. Det var det. Ja, det är bara 30 centimeter. Ja, lite mer. Ja. Det kommer bli kungligt bra det här. Ja. Mm. Det är andra rackare som har varit ute. Ja! Yeah. Den andra vindskyddsmarkeringen sett söderifrån. Ett riktigt dunderställe. Glas och metallåtervinning. 2 vindskydd. Toalett. Och en gubbjävel. Jag hörde Peter. Hur bra är livet nu? Sedan kuppen har över 2700 människor gripits av militären. Utöver det saknas ett 100-tal personer. Vi har sitt plats i lä. Vi har sprit. Vi har mat i magen. Ingen mer skidning idag. Och den här elden, den ska bli ännu större. Riktigt stor till och med. Du, Peter, vart har Stockholm tagit vägen? Jag vet inte, de har krympt på något vis. Det är helt sjukt.
Eller som du säger, sjukt. Sjukt. Det är sjukt, ta mig fan. Ja, men vi har väl varit rätt så duktiga på elda då vi har suttit här. Ja. Under den jävla stockelden vi hade i, det var igår. Ja. Vi hade 14 stekplatser, det är vi som... Ja, det är två nu. Två. Det är varmt. Ja. Det är härligt. Ja, det, alltså, det blir inte bättre än så här. Jaha, jag hittar lite barmark här. Så att vi tänkte att vi skulle sola lite. Dricka lite whisky. Kanske till och med bli riktigt packade. Ja, jag tänker bli det i alla fall. Du är väl för fin för det? Ja, jag är för fin för så. Jag har aldrig varit så. För konstig dans du håller på med. Ja, jag försöker få fram ännu mer barmark. Ja. Det står att du ska steka på medelstark värme i 2-3 minuter, men det här är inte, det finns inte medelstark värme. Man kan väl säga att min stek nu flamberar också. Det är det flambering. Det är jävla lyxmatlagning här. Ja, herregud. God morgon, Johan. God morgon. I natt har det varit lite kallare än de andra nätterna. Inte så mycket att bråka om, bara minus 12. Men man märker ju lite grejer här i tältet, som att kaffepannan är frusen. Den fryser i kaffepannan så den går inte tamma. Så då måste man först tina upp i innehållet. Ja, det är inte lätt. Det är en riktig expedition. En riktig sån här polarexpedition. Här har vi den där fina kullen där vi har tänkt att Micke egentligen skulle sova om han hade varit med oss. Men nu stack ju han, så han slapp få kullen. Ja, så är livet. Så är livet. Idag ska vi väl vidare. Ja. Uppströms Storån. Jo, och så ska vi lyssna på väderleksrapporten riktigt noga. Så att vi får höra om vädret när vi ska gå över fjället sen. Mm. Vi tycker att vi har hört lite grejer om att det kanske ska bli hårt väder. Då får vi se hur det blir med det där. Då kanske det blir helikopterräddning istället. Trycka på knappen. Ja, visst. Nej, för fan. Det ska vi undvika. Ja, ja. Vi betalar väl skatt. Ja, vi gör väl det. Lite helikopterräddning när vi känner att vi behöver det. Va? Nej, bara för att du är stockholmare så betyder det inte så. Närking. Ja, ja. God natt. Ja, det är Johan. Vad har vi framför oss idag då? Ja, idag ska vi åka lite platten längs Storån. Och sen vet jag inte vad vi kommer överens om. Jag tror att vi ska lägga oss vid fjällets fot. Någonstans i skydd. Så vi får en lite lättare övergång om det är där det blir. Och sen ska vi lyssna väderleksrapport och höra att det inte blir för hård vind. Och så går vi över antingen i Mörn eller över Mörn beroende på väder. Jag tror ungefär så. Ja, men det låter ju riktigt klokt. Hur är vädret idag då? Jo, det är ju ett väder som skulle passa vissa österrikiska kompisar. Eller, ja, bekanta. Väldigt, väldigt vackert. Man får ju tacka att vi får en sån här dag. Man kanske till och med får smörja in sig med solkräm för det ser ut som en kräftjävel. Ja, det är väl ungefär det. Ja. Tack och bock. Vad är senaste nytt på den här polarexpeditionen då? Ja, senaste nytt att jag brack staven. Aj. Jag och Oddvar Brå. Oh.
Så det blev en nödlösning med tejpen och pinnar. Men nu ska jag se om jag kan laga den lite bättre. Ja. Lite kliven ved. Ja, visst. Se om det går. Det kan ju vara nog. Vad gör du själv då? Jo, det är ju så här att jag håller på att skotta taket här. För att jag tänker att här ska vi ligga och götta oss. Kanske till och med bli lite luriga på whisky och njuta av sol och elände. Vad tror du om det är gubbjävel? Ja, det låter för jävligt. Ja, man måste offra sig ibland. Ja, precis. För vetenskapen. Ja. Ja, jo. Ja, men du får väl hålla på med din stav så skottar jag lite mer tak. Tack och bock. Är du snäll nog så kanske jag skottar så du får plats också, din jävel. Ramlar inte igenom med du snäll. Ja, jag vet inte. Jag känner mig lite tjock. Jag kanske gör det. För jag sitter under. Ja. Tack och bock. Ja, hej. Ja, hur poängsätter du den här dagen, Peter? Ja, så åkmässigt har väl varit rätt så hyfsat. Väldigt bra förhörer, det är ju upp så det är ju alltid jobbigt. Uh-huh. Men vi har ett sånt kolossalt fint väder. Uh-huh. Och just nu ligger vi på taket på ett vindskydd och sola. Men det, ja, det kan inte bli så mycket bättre. Nej, jag håller nog med. Vi tar... Och så hör man forsens brus. Så nyss var det två fåglar i trädet bakom dig, Johan. Asså. De hoppade omkring. De stack ju såklart när jag kom tillbaks. Däremot hör man skotrar i fjärran. De är nog inte så jäkla långt ifrån under skoterleden. Ja, det suger ju med de där skoterljuden. Men å andra sidan så kommer vi ju inkassera stort på det när vi ska över fjället. Ja, så då är ju skotrarna bra. I övrigt så kan man bara bränna allihop. Men forsens brus är överast av skotrarna än så länge. Ja. Ja. Nu tror jag att det är dags för lite solkräm, va? Mm. Ja, fy fan. Nu är det nog. Fortsätter. Det kommer nu vittnesmål om att säkerhetsstyrkorna skjuter med bivär och granatgivär mot folk precis över hela landet. Vad tror du med whisky? Ja, har du sånt? Ja, jag tog mig upp. Åh fan. Jag är ingen jävla färsking, vet du. P1, sol och whisky i fjällen. Ja, då kör vi på det. Ja, Peter. Varför är det väldigt bra att mitt luktsinne inte finns längre? Så här att hur många dagar har vi varit ute nu? Ja, jag vet inte om jag kan räkna så högt. 7, 8, någonting dagar. Jaha. Och jag har tagit av mig strumporna nu för första gången. Ja, det här måste vi titta närmare på. Oj. Är det, för, det är nog grön giftig gas som stiger upp. Ja, jag tror att det är någon svamp. Grön mögelsvamp. Jag tror det här de gör ost och sånt här. Ja, det är ju... Så här ser strumpor. Det är tur att man jobbar som rörmokare. Annars hade man kanske känt sig kräkmagad. Ja. Jaha, vi har grävt en grop. Det var lite kämpigt. Och hitta ismark. En riktig renmördarmark. Men nu är kanin igång. Och där ska jag sova. Och där ska den där ruske typen sova. Ja, nu ska han blott. Tänkte att jag ska ta med kallingarna. Ja, fy fan. Vill du vara med då, Johan? Ja, men där tror inte jag att jag luktar något bättre. Jag har inte så mycket tåbira, men... Ja. Men det lär ju vara mycket skrevsaft som har satt sig definitivt i kalsongerna. Fan också. Ja. Ja, det är härligt att vara vidare ibland. Ja, jo.
Jag ska inte käla med någon här ute i alla fall. Men det är jävla tur det. Men jag har så jävla fina strumpor. Ja. Jag tycker de ser tjusiga ut. Mm. Jag beställde ju fel färg. Jag skulle beställt dem i gult och svart som Skellefteå AIK. Har du skrivit några papper med Packkraft Martin om att få pengar för att visa upp den här kepsen? Den här? Ja. Självklart. Ja, jag ja. Skulle få en miljon för film, sa han. Ja. Och jag litar på Martin. Mm. Det är bra. Ja. Men skit för det här. Ja. Du Johan, stoppa. Berätta, vad gör du? Jo, det ligger till så här att jag fick platsen som var lite lägre. Så att jag håller på och försöker skapa ett system så jag inte ska bli översvämmad. Så jag skapar en liten sjö här som jag torkar upp med mellan dem. Jag tror jag burit ut 10 liter vatten åtminstone. Men det här kommer ta sig. Snart kommer det vara en ring runt kaminen och alla kommer vara glada. Och då ska jag ta mig en sup. Okej. Ja, men det låter fint. Ja. Tack och bock. Ja, kör. Ja, vad skönt att vara till skolan. Så, vad hände där då? Ja, det hände en kemisk olycka. Kan du nog närmast beskriva så. Ja. Berätta vår fantastiska plan idag då, Peter. Vår fantastiska plan idag är att göra ingenting. Vi ska ha en vilodag, en sån där zero day som de snackar om, de där långdistansvandrarna. Jaha. En zero day när vi fixar med ditt och datt och ligger stilla i tält eller sitter vid brasan och eld. Ja. Ja, ät upp mat. Ja. Vila inför morgondagens strapatser, för då ska vi över fjället. Ja. Det kan ju bli lite drygt. Vi har 2 kilometer till skoterleden och så tror jag var 12 kilometer skoterled. Ja, så nu får vi hoppas att de här skoterjävlarna kör bort all den här lösnön och packar den åt oss. Mm. Och hemskt gärna att de står längst ner i backen och erbjuder oss skjuts upp. Ja, blåbärshoppa i alla fall. Ja. Hejarop. Hejarop, era dumma jävlar. Det finns skotrar! Och för åker i skidor. Ja, nej, men det är bara att suga tag i en sån här när de åker förbi. Ja, precis. Bara slit ner dem och misshandla dem och så skär skoten. Är det så du menar? Ja, jag hade väl mer tänkt att man kunde liksom åka snålskjuts som man gjorde med cykeln på bilen när man var liten. Ja, just det. Men det lät ju bra det där med våld också. Ja, det är trevligt. Ja. Nej, vad fan. Min vackra brasa, det där funkar inte så bra. Vad fan, det där var det mest välbyggda brasan i mannaminne. Det brann ju bara i mitt. Nej, nu är jag så ledsen. Nu åker jag hem. Det här får ju inte Kai få reda på. Satan. Jaha du Johan, vad håller du på med nu då? Ja, nu vet du. Nu är det ju dags för slutboss. Då måste man ju förbereda sig lite. Men problemet är ju att vi har ju ingen aning om vad vi håller på med. Så jag tänkte att, när jag köpte den här så stod det att man kunde kallvallan. Så jag tänkte att jag skulle gnida lite med den här. Se om man kan fylla igen någon hålighet. Vad fan vet jag. Och sen så tänkte jag köra med sån här stift som vi har. Och med lite tur så kanske morgondagen blir, behaglig. Ja, men det låter ju jätteklokt. Ja, jag vet inte. Det låter opåläst, men... Ja, men testa i alla fall. Ja. Vi kör på det. Ja, det gör vi. Thank you.
Skönt med sol idag. Vad säger du? Skönt med sol idag. Ja. Den jävla solen bara försvann. Ja. Ja. Den gömmer sig där borta. Det skulle vara sånt här väder idag. Lite växlande. Ja, det blir så bra så. Nu ska vi sparka upp tältet och sen fara över fjället. Tar du skidorna då, Peter? Tappar upp. Det går så jävla snabbt i åk. Brann upp. Ja, det är bra att ge med handikapp. Ja. Oh. Jaha. 50 minuter och tar sig fram till stugan. Och nu är det dags att börja stiga fjället. Vad tycker du om det här då, Peter? Ja, det är fint! Det är lite blåsigt så man får skrika! Ja. Men annars är det jävligt fint! Solen skiner! Ja, det är brutalt vackert. Åh, fy fan. Ja, nu är mitt på. Det är jobbigt och blåser, men också väldigt fint. Ja, otroligt. 1000 meter ungefär är vi på. Ja, sånt här borde man göra mer. Ja. Fast med varmare vantar än vad jag har just nu. Detsamma. Mina är också kalla. Ja, jag har ju de där dundervantarna nedpackade, men jag orkar inte. Jag börjar precis få upp temperaturen här. Ja. Ja, ska vi fortsätta? Ja, gör det. Jaha, Peter. Då är vi klara med den här skiten då. Jajamän, nu är vi klar. Ja. In med grejerna i bilen. Ja, så gör vi. Ja.